Hejsan, idag är det söndag morgon och klockan är 4:30 snart. Och jag tänkte göra en video där jag visar mina senaste pärlplattor. Så vi sätter igång. Okej, vilket ska jag börja med? Jag börjar med mina Nyan Cats. Den här har jag gjort. Batman. Nyan Cat. Jättehäftig tycker jag. Och jag tycker den är jättesnygg. Jag vet att örat inte syns där, men det var så på bilden. Så det får vara så. Men jag blev jättenöjd. Batman, Nyan Cats. Jag har Nyan Cats på tema just nu. Och Pokémon. Så jag har gjort en låda med Nyan Cats. Så här är det bara några gamla som jag visat på YouTube för länge sedan. Så jag tänker att jag lägger i dem där direkt, för jag måste fixa ordning lite här på bordet. Det är så mycket grejer annars. Och sen har jag gjort den här coola. Med hamburgare och en flagga, USA-flaggan tror jag. Den här är jättecool. Den har jag gjort. Och sen har jag gjort den här. Och jäklar. Med regnbåge, sån här. Jag vet inte vad de här kallas. Sån här som nämndes, det som man flyger. Så. Jäklar, kändes som den höll på att gå sönder, men det får den inte. Och sen har jag gjort den här. Den är häftig. Och sen svart, nej, grått menar jag, och vitt på den här. Alltså jag älskar Nyan Cats. Jag har strykit dem själv faktiskt. Den storleken kan jag stryka själv. Men såna här större pärlplattor kan jag inte själv, så de får jag hjälp med. Men imorgon ska jag försöka lära mig att stryka de stora själv. Så jag har gjort den här, som var till Alla hjärtans dag. Det är små söta hjärtan på, den är jättesöt. Blir man glad av hjärtan? Va? Ja, men vad tusan, har jag gjort två likadana? Alltså, minnet, herregud. Titta här vad jag upptäckte. Gjort två likadana. Fast med gröna kinder. Ja, de får väl vara tvillingar då. Då vet jag i alla fall att jag gjort dem. Ja, men säg inte. Så jag har gjort den här. Så jag trodde att jag inte hade. Och det är nästan. Ja, det är likadant som den. Alltså ibland blir jag galen på mitt minne. Fast här syns inte hela lila. Så de här får också vara tvillingar. Åh, jag som inte gillar att ha dubbletter på saker. Ja, men det får väl vara så. Och nej, den långa fick inte plats. Så. Jag får en lilla istället då. Jag får välja bort den där som. Jag kan ha kvar den här. För, så kan jag ge bort de här två. Som jag hade två likadana av. Jag kan ge till mamma och pappa eller personalen eller någon. Åh, herregud. Hur bra minne har man. Och sen har jag gjort den här. Och jag som trodde att jag hade kollat ordentligt på vilken järnkatt som jag hade gjort, men nej. Åh, herregud. Så jag har gjort den här, en stjärna. Fast det vart inte så bra här i det röda här, som ni ser. Men färgerna matchade. Den här rosa genomskinliga matchar jättebra med det svart. Det är snyggt. Så jag har gjort en liten Pokémon-boll. Jag har säkert gjort en likadan, det vet man aldrig.
Ser ut som det var lite grönt på det vita här. Jag vet inte. Eller jag som... Ja, jag vet inte. Sen har jag gjort den här jättesöta glassen. Mm. En sån här stor glass vill jag ha. Jag som älskar glass. Den är jättesöt. Och sen här kommer två Pokémon. Första steget. Av Pichu. Jättesöt. Pichu, Pichu, Pichu. Alltså jag älskar Pichus röst på Pokémon 3-filmen. De gamla då. Pichu. När de ropar sådär. Pichu-bröderna. Och sen här har vi andra steget av den familjen. Pikachu. Pika, Pikachu. Det fattas bara Raichu. Jag har inte gjort han än. Sådär. De ska lägga bland mina Pokémon-pärplattor. Så. Men. Ja. Det var mina pärplattor. Som jag gjort senaste. Och sen ska ni få se. 3 stycken större Pokémon-pärlplattor. Ni har säkert sett dem i någon video. När jag blivit färdig och så. Men jag ska visa nu när de. Sen när de har blivit strukna och så. För det är en kvar. Så ses vi då. Så där. Nu tänkte jag visa 2 till Nyankat som jag gjort på pärlplattor. Här är då en. Lite röd och rosa. Jättefin. Och den vet jag absolut att jag inte har gjort innan. Och sen har jag gjort en till i natt. Det är blod. Blod under ögonen. Och sen blodigt i öronen. Den här var jättehäftig tycker jag. Så de har gjort. Och den vet jag också garanterat att jag inte har gjort innan. Jep. Och det var de. Det var bara 2 stycken den här gången. Och sen ska ni få se de 3 stora pärlplattorna som jag sa. Så där hör ni. Nu har jag gjort alla de här 3. Alltså. Venusaur är här. Jag vet det är lite trasigt här. Vi ska stryka till det. Och sen. Här är Charizard. Och det är också lite vissa ställen. Små detaljer som vi ska fixa till imorgon. Och sen. Blastoise. Han är nog min favorit av de 3. Tror jag. Och sen Charizard och sist Venusaur. Den här är jag superduper nöjd med. Jajamän. Yay. Så de är jättenöjd med.